ജയുദലൈ ബംബൂര അലം കൃപാശിമാനം ഗിലൈനാഖം ലതോ മിൻ ഹലം കേരം ജാരാ മിൻ കദലം ദാബതോ തൻഹാ ബയേഗ് ശാരാ ഗിലൈനാഖം ലതോ മിൻ ഹലം കേരം ജാരാ من كظلم دابتو تنها بيق شارا هقم خيانات نبوهو بايمانيش قيت شكند مني هجار لدوايتو فرميسكي خينم مرشان مني هجار لدوايتو فرميسكي خينم مرشان آهي من وق زنديرهيك لداستو بيطالوا هاي باستي رازلي كافت ظلم لتوشيكوا آهي من وق زنديرهيك لداستو بيطالوا هاي باستي رازلي كافت ظلم لتوشيكوا فلوت Förlåt mig, jag har glömt lite. Så jag har sett. Tack. Tack för allihopa. Hej. Förlåt om jag ska säga ett fel ord på svenska, för att jag kan inte prata så mycket svenska. När jag blir stor vill jag bli en bra skådespelare, så alla människor gillar mig. Jag vill vara med på filmer i Sverige. Jag vill också lära mig prata spanska, för att jag vill leva i Spanien. Jag vill lära mig minst 3 språk. Om jag inte är bra på teater, så vill jag bli en bra fotbollsspelare. Då ska jag spela i Barcelona. Om jag blir skådespelare eller fotbollsspelare, jag får mycket pengar. Jag ska bo i Spanien, för det är ett fint land. När mina barn blir stora vill jag lära dem spela fotboll. Jag vill att de ska bli stjärnor i fotboll. Jag vill ha en pojke och en flicka. De ska ha egna bilar när de blir stora. Det kommer finnas nya marker då som vi inte vet nu. De kommer jag köpa till mina barn. Om Sverige kommer låta många människor komma hit, behöver de bygga många hus. De behöver också större skolor, för att alla måste lära sig svenska. Jag tror att Sverige kommer se ut som det ser nu i framtiden. Kanske kommer en annan stad bli huvudstad. En del städer blir lite större. Jag tror att Sveriges gränser kommer vara stängda om 10 år, för att det har kommit många människor nu. Samma länder kommer ha krig och flera personer kommer åka därifrån. De kanske kommer åka till Spanien eller Tyskland eller andra länder. Tack. Jag tycker att ni ger dem ännu en applåd. En fantastisk insats. Tack.
Välkomna till den tredje och sista dagen av årets mänskliga rättighetsdagar här i Jönköping. Mitt namn är Donna Hariri och jag kommer att leda er genom programmet här inne i Hammarskjöldssalen. Och särskilt välkomna alla ni nytillkomna, ni som inte har varit här med oss under torsdagen och fredagen. Ni har nyss hört Mohammed al-Salihi sjunga en sång om kärlek på kurdiska och Osama al-Ali framföra en egen skriven text. Texten är en del av teatergruppen Taberas projekt där unga människors berättelser får ta form, i detta fall tankar om framtiden. Och just framtiden är och har varit temat för de mänskliga rättighetsdagarna 2017. Temat är de mänskliga rättigheternas framtid. Och vi ska få ta del av fler framtidsspaningar alldeles snart, men först lite praktisk information. Det är upprepning för vissa, men för några helt ny. Till att börja med är det en ganska speciell dag idag, för idag är hela huset öppet och hela programmet är öppet. Det är en dag för allmänheten och alla aktiviteter är kostnadsfria så länge man har registrerat sig under midnatt, nu natten till idag. 11 organisationer står gemensamt som arrangörer av MR-dagarna. Det är BRIS, Demokratiakademin, Diakonia, Fonden för mänskliga rättigheter, Friends, Göteborgs universitet, Ebn Rushd, Föreningen Ordfront, Raoul Wallenberg-institutet, Census och Svenska kyrkan. Ha koll på programkatalogen, men ha framförallt koll på programwebben. Vi tog fram katalogen under våren någon gång, så att det har blivit lite ändringar. Så ha koll på programwebben för att ta del av ett uppdaterat program. Vad gäller språk, om inget annat uppges, är programmet på svenska. Är det så att det är på engelska, är det markerat med en liten flagga. Om programmet tolkas till teckenspråk så är det markerat med två händer och det finns hörselslingor vid samtliga scener och salar. Den täcker scenen och ett par stolrader. Och sen vill jag också tipsa om att vi idag har miniseminarium på flera olika språk. Vi har seminarium på dari, arabiska, tigrinja, kurdiska, turkiska och spanska. Jag vill varmt rekommendera dem. Gå gärna på de seminarierna. Det är väldigt intressanta och viktiga ämnen som kommer att lyftas. Och sist men absolut inte minst en mycket viktig information att ta med sig, det är att program i den här salen filmas för att livestreamas och sen läggs ut i efterhand på mänskliga rättighetsdagarnas hemsida så att publikbilder kan förekomma. Och kommer få en annan viktig grej där jag skulle behöva er hjälp. Det kommer vara ett väldigt tajt schema här inne i Hammarskjöldssalen idag. Det är mycket som händer, saker ska upp på scen och de ska av och det ska riggas och det ska springas. Så att jag skulle be er om att hjälpa mig lite grann med tiden. Är det så att ni är här på ett seminarium och det tar slut, se till att liksom röra er ut så snabbt som möjligt så vi kan tömma lokalen. Och är det så att ni är på ett seminarium och det ska dra igång, se till att vara här i god tid. Håll tiden och låt oss vara tidseffektiva tillsammans. Så, framtidsspaningar. Vi fortsätter med det temat. So let's start the first seminar and it will be a mix of Swedish and English. And we will start with the English one. What does the future of human rights entail? Are human rights being pushed back by growing racism and nationalism and shrinking democracy space? Or are human rights growing stronger as we organize in resistance and political activism? We will now listen to three human rights defenders give their view on some of the major challenges and solutions that lies ahead. The speeches will be held in both Swedish and English. And first out is Tuli Madonsela. Yeah, we can take. I heard someone starting with applause, so we can take that one now. Tuli Madonsela is South Africa's former public protector. She has also been listed in Times Magazine's list of the 100 most influential people. It's an honor to have you here, Tuli, and the floor is yours. Welcome. Thank you. Good morning, dear colleagues.
thank you to the organizers for the privilege of joining you this morning. Yesterday, I watched a program. It was accidental that I watched it because it was in Swedish and with English, not with Swedish subtitles as well. But part of the conversation was held in English. One of the people who was being interviewed was Vanessa Redgrave, an actress. She spoke about many things, but one of the things she spoke about was what has gone wrong? Why is humanity in peril? And her answer was, if everyone thought about the Universal Declaration of Human Rights, every time they were about to act or to decide, our problems would be solved. If all our leaders were to think about what would be the impact of my decision or my actions on the rights articulated in the Universal Declaration of Human Rights, we would have no problem. For many years, we have sought to advance human rights. And Sweden has been at the forefront of that, and we thank you for that. But the difference between Sweden and many other countries was that there was selectiveness in terms of which human rights matter. If you look at the Universal Declaration of Human Rights, it has all sorts of rights, including the right to food. But over the years, leaders decided to divide human rights into two sets, the civil and political rights that were said to be real rights and enforceable rights, and the social and economic rights that were said to be a wish list. And in many speeches, sometimes the socioeconomic rights were not even mentioned. Currently, we have sustainable development goals. How often do we link the dialogue on sustainable development goals with the human rights dialogue? It's often we talk about sustainable development goals as lovely welfare things that we need to do. And then the other rights, civil and political rights, as things that we must do. But what has been the cost of our lapse in the promotion of human rights? I come from South Africa, a country that was in the grip of conflict for many, many years. And at the heart of that conflict was the fact that some of us were left behind. So if you think at strife in the entire world, think about it. Think about people in villages in Afghanistan, Syria, etc., and say, why do people gravitate towards extremism? We think it's religious intolerance. Perhaps we're right. But what about kids in the middle of cities in London, Cape Town, New York, Rome, who joined that struggle? Have you ever thought that perhaps part of it, or a whole lot of it, is people who feel left behind? And going back to what Vanessa Redgrave was talking about, is that when we're advancing human rights, it shouldn't just be about the theory, about the concepts. It should be about in real life, with the real people that I meet every day, what does my role in advancing human rights mean to improving the life of this person and that person? If we don't do that, what happens? In my country, there's a word called Ubuntu. Ancient societies operated on the basis of Ubuntu.
My relationship with the next person was defined by the concept of Ubuntu. I am because you are. My humanity is defined by your humanity. My thriving in life is linked with your thriving. That's the African way. But far away across the Atlantic, there was a man by the name of James Patrick Kinney who penned down a poem, The Cold Within. In the interest of time, I'm not going to read the poem, but I'll tell you just very shortly what that poem was about. The poem was about six persons trapped by happenstance. They were in a room in a cold dark night. Each one of those six persons had a log or a piece of wood in their hand. The first person decided not to use their log to prevent the fire from dying. Okay, they had a fire between them, and it was dark and it was cold. The first person would not do it because across the room they saw somebody not belonging to their own church, not even a different religion, a different church. The second person stopped using their log because they saw a person from a different race group from them. A third person refused to use their log because they were poor. They saw a rich person across the room and they thought, oh, the filthy rich, why must he benefit from my log? The rich person, not knowing what the poor person was thinking, decided to withhold his own log too and said, the lazy poor, why must he benefit from my log? A person coming from a historically disadvantaged group, I would believe possibly black, looked around and saw these people have been historically advantaged, they won't benefit from my log. And the last person, a mercenary who had never done anything but for gain, decided to hold on to his log because he looked around and said, these people are not going to be in a position to pay me. Surely there were no ATMs or credit cards around, their credit card machines. And James Patrick Kinney says, they did not die from the cold without, they died from the cold within. And the call in terms of the future of human rights, as I see it, is about me, you, and everyone else leading to ensure that no one is left behind in terms of enjoying every human right, including just the right to participate in democracy. We often, when we think about social inclusion, we think about making sure that everyone has a job, everyone has a right to participate in economic activity, everyone has a right to be treated by a doctor, to be educated, and everything else. But that's not enough for human beings. Probably even in the animal kingdom, if you look at little ants, if you look at little bees, or you look at lions, etc., the sense of belonging transcends just the need to be fed. The sense of belonging requires you to have a role in determining the activities in your group and the future of your group. So the future of human rights, for me, lies in us making sure that we all lead to make sure that no one is left behind. Everyone is included in democracy. So ultimately, therefore, the future of human rights lies in rethinking democracy, making sure that democracy works for all, and that democracy is the way it was originally meant to be during the time of Aristotle, during the time of Plato. It was really about the government of the people, for the people, by the people, meaning every part of the people, or every part of the populace must have a say. What does leading, though, to make democracy work for all mean for you and me? I come from an organization that we've just started. It's got my name, it's the Thule Madonsela Foundation, although I prefer to call it the Tuma Foundation, which means the Send Me Foundation. And appropriate for us as defenders of human rights, as defenders of democracy, because I believe that to be a defender of human rights, you must be also a defender of democracy, not just democracy, domestic democracy, global democracy as well. But what does leading to ensure no one is left behind? For me,
For our organization, we say we need everyone to consider themselves to be a leader. In other words, a person who influences behavior to achieve the changes they want in society. And to be able to do that, you need to lead ethically, which is make sure that as you lead, you do the right things, the right way, because the right things, they're the right things to do. And again, drawing back to the Universal Declaration of Human Rights, you may discover what's right to do. You must lead also purposefully. And the story from Vanessa Redgrave is a good one, in that whatever you do, think about what am I trying to achieve here? Will this achieve the Universal Declaration of Human Rights for everyone? So lead purposefully. And thirdly, consider impact. So if I do 1, 2, 3, will it impact on everyone positively? For example, we do things like digitalization of services. Do we think about people who don't have digital access? So when I'm talking about leaving some people behind, it's not that we're mean-spirited, we leave people behind. It's when we act as if everyone has the same shape and size. And then those who don't have the shapes, same shape and size as our decisions, they fall within the cracks. So lastly, we need leaders that are committed to service. In other words, everything that you do, think about in what way am I serving humanity? In what way am I improving my life? In what way am I improving the life of my family? But in what way am I improving everyone's life? Because the paradigm that says you must lose for me to win is what has brought the world to its knees. Going forward, we need to think about a world of win-win, a world of interconnectedness, and a world where we don't end up with humans like the guy in The Phantom of the Opera, who's asked by Christine Dyer, the Phantom. But so much cruelty, so much lack of compassion. Why do you do all of this? And the guy says, but the world showed no compassion to me. So let human rights be the dialogue of showing compassion to everyone, but let human rights be the dialogue of making sure that everyone's potential is released and everyone's life is improved and everyone is included in every aspect of our democracy. Thank you. Thank you. Thank you, Tuli. Thank you so much for a very important speech. I have two questions. The first one is, sorry for saying that, this, but I feel like you're kind of rock star in South Africa. There are those who, there are those who loves you and those who kind of criticize you or claim you for divining the country and the politics. From where do you source your strength? That's my first question. Well, thank you. My strength comes from being a Christian. I was brought up as a Seventh-day Adventist, and from the day I was born, I was taught about humanity being born in the image of God and that everyone deserves the best possible chance to be the best person they could be. But secondly, my strength also comes from a sense of gratitude that I've been a beneficiary of so much help from total strangers. Incidentally, for me to even just study at university, a Christian organization from this country was one of those that donated money for us to have scholarships. So I come from a sense of gratitude. I also came from a sense of being one of the people that were involved in the struggle. I was imprisoned for 3 months. I was part of drafting the Constitution. So I truly believe that we have a great country, great democracy, and we have great leaders that suffered for that country. We stand on the shoulders of giants. Ours is just to move the needle to take things forward. Thank you. I would also like to ask you, what can we? You have been in Sweden before, and you have been here like for 3 days now. Yes. What would you say that we can learn from your work? What can Sweden learn from you and what you are doing? Well, I must say, firstly, Dana, that they say, don't ask for advice about money from a man without shoes.
So I would advise Sweden with a great sense of humility. And I think what I would say about human rights, about inclusiveness, and about combating corruption and bringing the anti-corruption dialogue into the human rights dialogue and into ultimately the dialogue about strengthening and deepening democracy. For Sweden, my advice is you're doing greatly. I would say that you might have difficulties around social justice, you might have difficulties around the strength of democracy, but those difficulties are nothing compared to where we are. We look up to you. However, there's an American native saying that says that if you don't mend a torn hem on your dress, you'll soon be without a dress. It comes from those days when the dresses were sort of knitted, and if you don't mend a hem, it would unravel, unravel, unravel. So if you have something good, make sure that when there are little tears, they are mended immediately, because once it gets big, once the problem acquires a critical mass, it becomes very difficult to handle it. And that's one thing that I've learned in South Africa, was that at the onset of democracy, our dialogue was always about human rights. When we're talking about people getting housing, getting water, getting electricity, the dialogue was couched as it's your right. And therefore people demanded it, and therefore it could not be politicized that if you remove this political party, you will lose these rights. Now, those benefits that people are entitled to are now used to manufacture consent. As public protector, one of my decisions was to stop politicians from delivering state-funded food parcels a week before elections, the day before elections, or on the day of elections, because it would influence elections. But why it did that was because people didn't know it's their right to get these things. It's not a privilege extended at the will of politicians. Thank you. Thank you so much, Thuli Madonsela. Thank you. For your speech and your house. Thank you. The next speaker is Fateme Kawari and Ahmad Rahimi. They will hold their speech in Swedish, and I will also switch back to Swedish now. Nästa talare är Fateme Kawari och Ahmad Rahimi. Om Fateme skrev Patrik Lundberg på Aftonbladet så här: i en annan tid hade hon hyllats som en hjältinna. En sån som får hedersmedaljer av kungen och jämförs med historiska människorättskämpar. Hennes rörelse hade beskrivits som en generation av barn och ungdomar som kämpar för liv till varje pris. I en annan framtid hade det skrivits böcker och filmer om Fateme Kawaris vädjan till de politiker och byråkrater som anser att barn och ungdomar måste deporteras till ett av världens farligaste länder. En applåd för det, tycker jag. Och välkommen upp Fateme Kawari på scen. Ahmad Rahimi, som kommer vara vår tredje talare, är årets mottagare av Ungt Kurage. En utmärkelse som uppmärksammar unga mellan 13 och 20 år som med små resurser gjort stor medmänsklig skillnad och visat prov på civilkurage och framförallt engagemang. Prisets syftesformulering skulle jag säga beskriver Ahmeds gärningar väldigt väl. Just medmänsklighet, civilkurage och engagemang är något som beskriver Ahmad Rahimi och något som Ahmad också visat prov på. Själv ensamkommande mitt i en asylprocess har Ahmad samtidigt tagit på sig att driva många andras talan tillsammans med Fatima och byggt en rörelse som på väldigt kort tid gjort stor skillnad och samlat många som på kort tid vuxit sig stark. Välkommen upp på scen.
Och med det så lämnar jag ordet över till er två för ytterligare framtidsspaningar. Välkomna. Tack så mycket. Vill du börja, Ahmed? Ja. Jag måste lite fuska med lapp. Varje dag går jag till skolan och kämpar för att få ett betyg för att kunna få en bra framtid och ge något tillbaka till samhället som välkomnade mig för 2 år sedan. Då stod politikerna och pratade om alls lika värde och Stefan Löfven har sagt själv att Europa bygger inga murar och alla måste hjälpa varandra. Men idag vi känner inte oss längre välkomna här. Jag har kämpat så hårt i mer än ett år, både för mig själv och för alla ensamkommandes rättigheter i Sverige. På demonstrationer, citystrejker och genom att prata med politiker och media. Min förebild är en hjälte som hette Nelson Mandela. Och det var hon som sagt, it always seems impossible until it's done. Allt verkar omöjligt innan det är gjort. Jag vill kämpa som honom även om jag har en svår situation själv. Jag har bott i Sverige över 2 år och jag vet fortfarande inte om jag får stanna här eller inte. Jag har fått 4 avslag. Men Migrationsverket har beviljat en ny prövning. Jag har försökt prata med mig själv om att jag är en stark kille och jag är också en förebild för de andra ensamkommande som välkomnade 2015. Men jag blev besviken på Sveriges politiker som bara använde oss ensamkommande som spelpjäser i ett politiskt spel. De leker bara med våra liv. Jag vet så många som har tappat hoppet. För en del har fått avslag, en del tänker på sin familj och en del väntar på fortfarande på sitt besked. Och en del tar och med sitt liv. En del har tvingats gömma sig, har blivit papperslösa. Jag undrar från Sveriges politiker, varför tror ni många ungdomar hamnar i kriminalitet? Varför börjar de droger? Vad har de för val? Jag skulle välja fråga Helen Fritzson, migrationsminister, Mikael Ribbenvik och Fredrik Beijer. Har ni något hjärta i kroppen? Hur kan ni se era barn i ögonen och säga att ni skickar ungdomarna till kriget? Hur många ungdomar ska behöva ta sina liv innan ni vaknar? Och hur känns det att de dog på grund av ett värdelöst papper som kallas hoppelstillstånd? Vilka är ansvariga för dem? Vilka? Varje dag vaknar Afghanistan till blod och död. Och varje dag vaknar Sverige till likgiltighet. Jag hoppas att politikerna kommer att vakna och ge oss en chans att vi får bidra till samhället. Och det är nu, innan det är för sent för några mer har tagit sitt liv eller gått under. Nu, hjälp oss nu så vi kan hjälpa er imorgon. Tack. Tack så mycket, Ahmed. Tack själv. Du kan börja. Det var så fantastiskt. Jag berörde mig jättemycket. För 2 år sedan då visste jag inte bara jag och mina kompisar, visste vi inte vad betyder alls mänskliga rättigheter. Det visste vi inte. Vi är inte 17-åriga, vi är inte 18-åriga. Vi är bara 2-åriga. Vi är födda på nytt. För vi visste innan det
Vi visste inte det faktiskt. Vad betyder mänskliga rättigheter? För det första har vi lärt oss det på skolorna när vi välkomnade oss till Sverige. För 2 år sedan när vi började att lära oss skriva och läsa som en vanlig människa på skolorna. När vi fick gå till skolan. Vi var 15-åriga, vi var 16-åriga, men vi visste ingenting. Vi var helt stumma. Vi var inga människor, tycker jag. För vi visste alls inte vad mänskliga rättigheter betyder. Men det var under samhällskunskapslektionen som våra lärare började att lära oss vad ett demokratiskt samhälle innebär och vad mänskliga rättigheter betyder. Och nu efter 2 år sedan vi kom till Sverige 2015 står vi här på scenen och ska vi prata i MR-dagarna. Vi har lärt oss bara i 2 år. Men det som har vi förstått, det är att vi behöver inte någon mage för att ska bättre, göra bättre världen, för att ska förändra världen. Det är inte någon mage som behövs. Det enda som behövs, det är att ska man tro på sig själv. Det är att om man vill göra någonting, om man vill göra skillnad, då kan man göra det. Till exempel, sen vi förstod att vad mänskliga rättigheter betyder, kom vi ut på gatorna. För vi vet att det är inte rätt det som vi behandlas idag i Sverige. Det är som att unga människor som kom till Sverige 2015 och välkomnade sig hit ska utvisas till ett land där drabbas av krig och konflikt. Där dör människor varje dag. Där de har inte alls ett vanligt liv. Därför vi själva ungdomarna har tagit våra ansvar och kommit ut på gatorna, satte oss på trappan på gatorna och började att säga nej. Ni pratar inte om siffran. Vi finns. Vi är människor. Det handlar om liv och döden och inte siffran. Det handlar inte om politiska överenskommelser mellan regeringen. Det är ju våra liv som hamnar på borden. Det handlar om våra liv som ni sätter och skriver under det. Ahmad, som har kommit till Sverige 2015, har inte fått sitt besked än. Han vet inte, ska han få stanna eller inte. Han har fått 4 av så han har kämpat så himla mycket. Det var han som begick självmord för några månader sedan. Men han hittade någon annan väg. Han fått inte smärtan. Han fått styrka från smärtan. För han förstod att livet är helt orättvist. Det är människor som ska förändra det. Livet kommer ju aldrig ge dig dina mänskliga rättigheter. Det är du som ska få det. Och vi har kommit ut på gatorna, själva ungdomarna. Och allt som vi gör idag handlar om mänskliga rättigheter och handlar om demokrati. Och det som vet ni på vilket sätt då peppar vi ungdomarna? På det sättet att vi berättar för ungdomarna att allt som vi gör idag gör skillnad i samhället. Annars demokratin betyder ingenting. Om vi ska inte hörs, då demokratin betyder ingenting. Om vi ska inte få något resultat av det som vi kämpar för, då det är ingen skillnad mellan här i Sverige och Afghanistan. Så vi har förstått vad mänskliga rättigheter är bara sedan 2015 kom vi till Sverige. Och nu är vi födda på nytt. Vi är bara 2 år gamla. Vi kommer att förstärka mänskliga rättigheter här i Sverige. Vi kommer att rädda mänskliga rättigheter tillsammans med er. Tack så hemskt mycket. Jag skulle vilja säga att även om, som du beskrev, att ni kom 2015 och har lärt er vad mänskliga rättigheter är och kommer rädda de mänskliga rättigheterna, så ska jag säga att ni är de mänskliga rättigheternas framtid. Ni är så självklara i det här och ni är framtiden. Tack snälla för ett starkt och viktigt tal. En tanke som slår mig såklart när jag lyssnar på er
och jag har hört era historier och tidigare. Och det jag alltid frågar mig själv är, nu får vi se, det återstår att se hur den här kampen, vart den leder. Och jag hoppas verkligen att politiker lyssnar på det du sa och det du också har lyft upp. Men hur känns det för er att så många, framförallt unga, ändå har liksom tilltro till er? Som ändå tror på att ni kommer göra skillnaden, att det är ni som kommer liksom lösa det här. För så ja, känner ni många. Hur känner ni och tänker ni kring det ansvaret? Först, man måste vara stark. Man måste vara inte en svag person som kunde inte göra någonting. Mm. Och just nu, jag försöker alltid att påverka, prata om ensamkommande situation till politiker, att påverka lite. Men tyvärr just nu, de politikerna vänder oss med ryggen och de svarar ingenting. Mm. Fortfarande, de bara, alltså, jag vet inte vad jag ska säga om det, om dem. Men egentligen, jag tänkte att måste vara stark och försöka ge energi till de andra. Men jag själv, jag kan inte hjälpa dem. Det är egentligen politikerna måste hjälpa dem. Och jag kan bara vara deras röst och hjälpa dem. Mm. Är det också så du tänker, Fatema? Hur tänker du? Jag vet att vi ser på den situationen som en jättestort smärtan, inte bara för oss ungdomarna utan att hela samhället har drabbats av den här situationen. Men det som är jätteviktigt, det är att hur det känns, det ansvar som vi bära just nu, det är att vi delar ansvar på varenda person. Det är inte att vi själva ska bära det. Men vi har blivit vana med att ändra på läget. Till exempel om det är smärtan, då vi ändrar på det och då vi får styrkan ifrån det. Vi mår bättre idag. Jag vet att jag kommer fortsätta leva i Sverige såklart, för jag har permanent uppehållstillstånd. Så när min kompis mår dåligt, till exempel när Ahmed mår dåligt, då jag säger så här till Ahmed: du får vila hemma, du får ha kul lite och jag går istället för dig och kämpar. Mm. Vi hjälper till varandra så här. Men det är så himla tuff situation, det vet du. Men vi måste klara det, för det handlar om liv och döden. Och när vi tänker på det, när vi tänker på det, då det blir inte ett ansvar. Det blir en måste. Vi måste göra det. Det är ett måste. Det är det enda alternativet som vi har. Och vart hittar ni då styrkan? Alltså den känslan av att det måste göras någonting. Vart hittar ni styrkan? Liksom? Är det i varandra som du beskrev? Eller hur? Men egentligen, alltså, om jag skulle säga, jag var en svag person för några månader sedan. Eller några, det var länge sedan, som när jag gjorde självmord. Och jag var, så hamnade på sjukhuset. Och sen, det var min kompis har lagt upp den bilden att på sociala medier, och sen det är många som har kommenterat det, och att Ahmed, ge inte upp, du är en stark kille, du måste kämpa för dig själv, för de andra. Och det är därför jag just nu, där min kraft kommer från Sveriges människor. Mm. Jag också. Stöd är så himla viktigt, men om jag ska vara ärlig, det enda som leder personliga människan till att ska få styrkan av det som man gör, det är att ska man bara få en förståelse och ett tro. En tro. Det som driver mig idag, det är att en tro. Det är så många journalister som frågar med vanliga människor: tror du att det kommer hända någonting? Jag säger så här: nej, jag är säker på det. Det som jag sa, jag nämnde också det. Vi har tro. Vi tror på att det som vi gör gör skillnad. Annars demokratin betyder ingenting. Vi har förstått det. Därför vi kämpar. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack för